sarà l'ordine e på väg på domen. Och alldeles strax vid min sida här ger honom en varmare applåd. Här har ni Gustav Svensson. Jag lämnar här med rövarlinken till Gustav. Varsågod. Ja, Gustav Svensson klar för IFK Göteborg. Ja, hur har det gått till och hur snabbt har du tagit beslutet? Jo, ja, det är först och främst jäkligt glad för att vara tillbaka i Göteborg. Känns jäkligt skönt nu när beslutet har tagits och det känns jäkligt rätt. Och det har gått väldigt snabbt nu beslutet och jag landade precis i Göteborg och det känns jäkligt bra. Hur är formen? Jag vet att du ska träna redan imorgon. Formen är jättebra. Vi hade ju i mitt förra lag då hade vi en försäsong på 2 månader där vi körde på stenhårt. Så att jag är i bra form och allting. Så att, men vi får se imorgon. Härligt. Varmt välkommen till IFK Göteborg igen. Tack så mycket. Tack.